Hej och välkomna till Majoru. Åh, du har en drake kanske. En drake i jättestort huvud. Kolla <laughs> den. Nej, äh, jag. Ja, har där den. kommer det. Superröd drake! Wow, där var ett berg. Japp. Yep. Men jag den. Det har vingarna. Ja, oh, den har det brunnit, en eldrake. Men Den är skitfräck, kan den spruta eld också. Nej. Åh, oh! jag tror inte det. Det enda knappen när jag hittar på Dragon Mounts modden det är den här. Ja, sitt ner. Ja ah, just det, nu flög jag ju. Jag tänkte, ramlar jag inte ner? För. Nej, precis. Gå bort från busken. Men den är fin. Ja, ah, det är den. Nej, fel knapp igen. får sitta där på de där. Det är därför jag har dött fyra gånger, för två av dem var när jag skulle gå neråt med draken ja. och så tråck på skift. Det har jag också gjort. I ett avsnitt tror jag, eller? Så skulle jag flyga ner med draken och sen blev jag någon.. Gjorde du det? Någon squid eller någonting tror jag och sen ramlade ner eller fan, det kommer inte ihåg ja, nu.. Jo det känner jag igen! Ja! <laughs> ja! Eh, sitter den där nu? Det gör den va? Ja! I luften! Ja! Bra! Han låter! Ja det gjorde han Vad ska vi hitta på idag kändes Vi ska försöka och fortsätta med det som vi höll på med sist Mm Ska knuffa ner den här lite De får är... inte ramla ner i vattnet för det är helt omöjligt nästan att få upp den sen för nya tittare så innebär det alltså att vi ska göra... Ja, vad hette de? Det är titaner! Såna här, den där. Nej. Den lila? Den där ska vi göra. Jäklar du! Squid, mm. Inksack. Uh, är det det? Ja, fem stycken inkzjaks. Men... Uh, Var det inte så att det inte fanns några squids? Kan vara så, jag dyker ner och kollar. <hör> ja, jag har ett... Uh, ett vakt minne av att det inte fanns några. Nu har vi ju Jinx och Corgi online också. Just det. Jag har uh, ni CX? CX, ja! Jag tänkte skriva med X, men <laughs> bara för att det skulle låta roligt. Men sen kom jag på vad det hade blivit i så fall. Ja, exakt. Det, var det jag tänkte <laughs> Se vad de tänker på om de är fula i huvudet. Ja, ni CX? Jag tror inte att de.. Det första de tänker på något inte Inksax. Nej, det tror inte jag heller. De svarar inte, det är oroväckande. Ja. Då kanske de har CX. Ja, antagligen. Eftersom <laughs> de inte svarar. Jag ser inga. Nej, CX! <laughs> Nej jag ser inte heller några, jag är på botten nu liksom. Han hade en chanting-bord i alla fall. Uh, ja just det! Ja. Hm, mm, nej. Jag visste inte vad det var vid CX. <laughs> nej, vi, får, vi kan bygga resten så länge får vi se ifall vi kan skramla ihop något. Kan man göra ink sax? Nah, det kan jag inte tänka mig. Uh, om man pulveriserar black wool så har man 25% chans att få det. Han har! Oh. Har, han, har han fem? Nej, vi behöver tio. Ja. Det är spännande. Har han? Oh, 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 oh. Just, just... Oj. Två oh, stackar! Jag att vi får lova tio. Stora tio! Ja, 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 ja. ja, Vad var det för Nej, Jag brukar alltid råka trycka fel. Ja, jag tror det blir alltid en underline där. Så jättelång tår. Lång tår? Ja, han gråter i ögat. Ja. Uh... Vi har ja. den, och vi har den, och vi har en arm. <laughs> mm -hmm. vi har, du hade väl en arm va? Jag har ingen arm. Och jag har ingen arm, då har vi, då har vi ingen arm. Då har vi noll armar. Jag har för mig att jag gjorde en arm sist. Ja, då har du slängt bort den i elden. Ja. Just det, det var Jink som hittade min drake förresten. I, under, ned under Nedder spån. Vi var ju och letade i nedder i förra avsnittet men vi hittade den här. Ja, precis. Det är därför jag har lite litet golden lasso där som jag hämtade henne. Ja, den jag, jag brukar också hålla på och hansa sig överallt. Ja. Alltså, diamanter har vi inga här nu eller? orad det ligger här i några stycken. Mm. Eh. Men då gör vi... Nu så ska vi skriva Ett Ett fläns. Ett flans. Vi ska ha fyra armar. Två var då. Ja. Så fyra såna där. Så åtta Åtta sticky och fyra lavabucketar. Ja, pistons har jag här. Jag har två uh, lavabucketar. En, en, två, tre, fyra. Nu kör vi sticky piston. deluxe här. Där har vi dem. Då sticker jag och fyller lavahinkar då. Ja, gör det. Mm Ja, för du fick ju dem sist. Ja, precis. Jag har inga hinkar alls på mig. Jag har en med vatten bara. Hänger du upp hinkar i taket? Hänger upp... Ja, eh... Oh. Åh! Mm. mm, gott! <laughs> Ja för det är till hydrauliken, det är så jävla konstigt recept. Ja, det tycker jag också. Konstigt att är lava i hydrauliken. Ja. Jag tänkte såna här tankar som vi hade i förra säsongen med XPI. Ja, ja. Finns det såna tankar här? Uh, ja! Det är ju open blocks, det har vi. För man skulle kunna göra ett par såna tankar, ställa i neder och sen bara... Stå och bara ploppa i lava med en hink och sen bara plocka upp tanken och ta med sig Ja. Ah, då behåller smackigt. ju den Det kör vi på, du jag fixar Men det. Men då måste vi ha obsidian Ja Det tror jag att jag har några stycken Ja, vi behöver... Typ fyra eller något va? Ja, det, om det är glas och... Ja där, fyra obsidian och fem glaspaneler Ja det bra idé Sapis! Oj vad du kan! Ja, vad du kan! <laughs> <laughs> ja, jag, uh, jag låg och tänkte på det där igår kväll, så ja, det måste finnas något smidigare sätt. Ja. Ska se och det gjorde him, det ju också. Kim kanske har något Wooo! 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 Håll dina hästar! Håll dina hästar! Undrar om det är något sånt uttal uttryck Ja! Det, det, det tror jag Håll dina höstar! Eeeh, uh, sitter och tittar i Kims lådor här om jag skulle sno något Obsidian, <laughs> har du det? Han är ingen obsidian Attas bananers! Nej, Du! Det var väl.. Uh, vi gjorde obsidian sist? Uh, gjorde vi? Ja, till... Det var någonting vi skulle ha det till. Det gör man med lavabucket, <laughs> ja. hink och diamond pickaxe. Ja, det, ja, jo om man inte orkar hugga den själv. Ja, exakt. <laughs> Nej men vi gjorde ju ett par stycken då. Vi hällde ju vatten på lava. Ja, du menar så? Ja, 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 ja. Nu Nej, men jag, har jag... jag... Jag drar ner, för jag tror jag hade lava här. För jag har tolv lavahinkar på mig just nu. Ja. Det räcker ju. Bra, det är ju. Ja, till både tanken och det andra vi ska ha eller? Tanken? Uh, Nej, det är själva kroppen du menar då? Nej, tank. Open Blocks tank som vi ska ha lava i. Ja! Jaha! Det kanske inte behövs nu alls. Så det kan vara bra att ha tänkte jag. Ja, jo det kan det ju vara. Vi kan se, vi kan göra det här först så får vi se om ja, det räcker. Ett do that. För det är <gör> bara fyra hinkar behöver vi till armarna. Ja, och sen behöver vi kroppen också va? Ja, precis. Det går två till varje kropp, så det är det fyra till, då är åtta. Ja. Så då kan vi göra lika gärna göra åtta sådana här advanced hydraulics på en gång. Precis. Ja, det kör vi på. Hydraulics. Det är, det är krångligt recept. Ja, det är det. Snyggt du. Jag är så jäkla ful, jag står och tittar på mig själv med FM. Ja! Så stort huvud. Härlig, Jag såg en skelett som hade den här på sig, så såg jätteroligt ut. Ja, det där har du gjort. Pro är det gott att ha den som typ något litet djur, eller? Ja just det, no. Va, Vad sa du? Apa! Det har jag aldrig sett någon. Det här är okej. Okay. Vad är det för, vad, är det för, vad händer om jag har en så på en sån här då? wow Den där du! Hur ser det här ut? <laughs> det, ja det är ett stort creeper-huvud. Bara? Ja! <laughs> okay. du, har ben, du har ben under såklart men... <laughs> här är en monkey! Jag ser inte när jag tittar på FM, då ser jag bara en vanlig gast. Ja, det är för att du är innanför. Jag kanske är inne i hatten ja. Så kan det nog vara. Ja, precis. Jo nu åkte jag också in i hatten. Det är väldigt stort där inne. <laughs> där är du i apa ja. <laughs> Vart... Ja det där var Tropicraft, va? Ja! Tropic World, Tropic... Tro, tropicraft. Wow, nu ser jag! Shit! Jäklar! Mm. Vad är det? Jag? Vad är det du ser? Nej det var hatt.. Hattmenyn jag var inne på. Det var fel knapp. över var det. Så. Creeper! Suttar, nu jäklar. Uh, jo. Gjorde du Sticky piston? Japp! Hur många då? Fyra. Kan jag få? Ja, jag ska göra fyra till märktiga. Om vi skulle ha åtta lavahinkar, då skulle vi ha sexton pistons då? Jag skulle sätta dem på din kropp, men den vill inte. Så nu provar vi igen. Så det fyra såna. Ja. Då är det fyra såna. Då är det fyra hinkar. Och där är två, där är fyra till. Fyra till hinkar. Ja men 16, 16 i. Ja, och du fick fyra nu ja. Uh, nej. Jo. Fyra i ska du ha på dig, din kropp. Det? det var osynliga! Ja, okej. Okay. Eh, uh, så tolv till. 15. Eller? Ja, oh, just Det Det var allt vi hade. Det var allt vi hade. Så, nu har jag 12, tolv. Tolv har vi! Nej, vi måste göra göra sådär vanliga. Hydraler också. Är det vanliga pistons till det? Där? Det är två vanliga och en vattenhink till varje. Då fixar vi det. Eh, då tar vi en liten paus här tyckte jag jag hörde. Ja! ajemen, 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 ajemen Tillbaka! <laughs> nu har vi Magenta här, vi har Medium Diamond Armor, Diamond Arm, inte Armor. Eh, medium Diamond Body och Medium Diamond Leg. Åh! Oh, har du fyra armar? Ja! Åh! Oh. Där kom... Där bodde och två armar. Fan vad bra! Ja! Det var och. jättejobbigt. Sen skulle vi precis börja spela in, sen bara... Aah. Motor! Ja, motor! Så att jag tittade, sen bara ja, jo men vi har allting sen... just <laughs> det. Där var en ruta också ja. Så nu behöver vi göra eh, fyra stycken v 4 engine Ja, precis. Det är de där. Så man sätter ihop två stycken till en V8. Och då ska vi få två V8 såklart då. Och då ska man det... ha flansmod piston, så de gör man så såhär. Mm. Då sa så vi 16 stycken Flintenstil stil sa vi va? Ja, precis. En, två, tre, nu var för plats på det. här. åtta. Ja, du kan ju kasta ut sex. åtta annars. Oj, åtta! Ja, här får du åtta. Oh, Jäklar vad de flög. Jaha, sådär. <laughs> en, två, 4, 3, 4 5 4, 6 7 8. Ja, 7 8. Och sen ska du få wow. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nej, det var 1 2 3 4 16. 5 6 7 8. Så skulle det vara. 11 har jag. 11. du började 16 ja. Ja, ja. ja kör lite där. Så. <laughs> så var det bara att sätta upp. Ja, så jag, Nice. Mm, det var inte så svårt. Nej. Det här fixar vi. Undrar ifall de här gör något speciellt de här? Om de eldar mer eller? Nej, det var ju Enchanted Portals. Ja, det var det ja! Såg jag, så du tände väl sådana specialportaler antar jag? F fem, sex, sju, åtta. Nu har jag åtta sådana ja. Mm, MeToo. Och sen ska man ha en jäkla massa järn. Ja, jag har 48 järn i alla fall, men... Uh, just det. För då ska vi göra... Uh... Pistons där ja. Fyra gånger. Ja då är ja, bara att köra alla som vi har då. Så blir 16 stycken sådana. Va? Eller, åtta var då. Åtta var det ja. Precis. Uh, <hör> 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 Roy och det mack. De, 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 de. I Roy och Rogers Mac. Kan man snacka dem? Ja det ja, kunde man, vad skönt. Ja, man kunde ju då. Hur gjorde man sen då? Då skulle man ha sonna och sen järn i mitten, ska man ha järn igen! Järna? Det är ju extrema mängder järn. Det är... Jo, det blir det! Ja, det är otroligt! Ehm... Uh... Var det inte så? Så, så. Ja, precis. Så gör vi så... Vi åtta i i mitt inventari! <laughs> Jag med! Nice! Hur gör man nu då? Uh... Vi ska ha säte. Visst jag säte? Och sen fattas det Magenta... Sätet kanske jag Står att har... Där Sättet. hade jag sätet. Jag har Magenta. Är det inte Purple man ska ha? Jo det var det! Är det Purple? Ja, här får du en Purple. Purple haze. <laughs> nu har jag allt för den där. Inksack har inte jag. Uh, Inksack har jag ja, ja. Precis. Där har du dem. Vi fick låna av Jinx. Han har lite liten farm. Just det. Och sen motorn då? Ja, jag undrar hur man sätter ihop den här skiten. Jag kan ju inte trycka på craft. Nej, inte jag heller. Motorn måste in där på något sätt. Nx-Engine. Kanske Nej. inte den motorn vi ska ha då. Nej. Nej, det kanske inte är. Ngine. Ngine. Engine. Vi har ju Rotary Engine, men det kan ju inte vara den. Nej. Nej det där måste ju vara till flygplan. Ja. Arkimedes chips har vi ja. uh, Jinx! <laughs> Hur får man in motorn i titanen? Oj. Hur Nu stammar jag här också. Nx-ingen. Uh, uh, soft-ass. Ja, soft-ass! <laughs> <laughs> Får vi vänta på svar här från pappa Jinx? Ja, han är, ju, han är ju så gammal. Hoppa, Hoppa in och tryck. Va? Det går inte att kräfta den. Kraft. Jag skriver alltid Stoppen it nu. Är röd. Kräfta ja. Ja, kräfta. Nu får vi besök här. jävlar. Båda var plopp upp med svärdet. <laughs> <laughs> så skitroligt ut. ut. Hallå! Svara! Svara då jävlar! Han borde ju vara jättesnabb på att skriva. Han sitter ju och kodar hela dagarna på jobbet. Ja! Vilken är, är röd? Den. E eh, Vad heter den? Den heter Vehicle Crafting Table. Kom igen nu då! Jinx! Jag, <laughs> jag har inte en aning. Nej. Jag har inte bara... Eh... Ja en w <laughs> alltså jag vet inte vilken annars det skulle kunna tänkas svara. Nej, ingen aning. Det kanske inte går med V8. Det kanske måste vara typ V4 eller nåt. Nej! Det finns V6 också. Ja, men V8 eller det var till en sån här jävel. Men nu kommer du besöka igen! Oh, det var det. Oh! Burn! Och sen en sån där liten. <laughs> måste jag Basic CPU till den lilla och en Advanced CPU till den stora som Engine? Va? har CPU. CPU? Advanced CPU. <skratt> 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 den du! Shit vad repeaters! Uh, och det är Advanced vi har. <laughs> ja, det måste det vara. vara. Um... Jag tror vi tar en liten paus, ja. tror jag, så är vi strax tillbaka. Vilken överraskning! Nu är vi tillbaka igen! Oj, oj, oj! Vi är så snabba här och som vanligt på TV så har vi förberett allting. Ja, som vanligt. Och vi var tvungna att göra sådana här blåa advanced CPU. Ja, ja, vi vis... Jo, det visade vi. Ja, just det. Ja. Eh, skittråkigt, det var massa repeaters och comparators. Och massa ja. Redstone var det och massa skit och äckar Det var bara sten och... Nej, usch! Nej det, där, det där var inte roligt. Nej, jag grät. Ja, det Men, gjorde nej. inte jag. Jag gick och tvättade händerna i och för sig. <laughs> Men nu har vi ju allt, jag trycker på craft i den här. Ja, jag kan ta en CPU. Jag har den sa jag ju i lådan. Jaha. Jag sa, det är I lådan som du står på. Ja, just det. Ja. <laughs> Så. Och sen... Uh, Raft! Ska vi gå någonstans? Undrar hur jag trycker in de här excavator och sågar och sånt i den här. Ja ah, just kanske, det. kanske man gör någon sorts inventory där i då? Ja, här borta är det lite platt och bra Ja det låter bra det! Här nere kan vi titta Akta hålet bara Ja oh. Ja men här blir skitbra! Poäng. Woho! Jag satte mig wow. på... <laughs> den var. Du, woho! Du, jag såg ju Jinx! <laughs> ja Den är inte alls så här stor Okej! Okay. Den är mycket, mycket mindre! Vad har han, den andra kanske Ja den var orange Ja precis, den andra där. Wow. Lina jag... B? Nej, E? E. Uh, uh, I? Nej Eh... Escape. Options... Ja, för han går fuel med... Flans mod Nu ska vi se. Reload. Debug Team Score. Team Score? <laughs> team Scores Key, ja. Ja. Uh, open Door. Trim Roll. Gear Gun. Accelerate, Reload, Exit, Inventory, R. Jaha. Så! Oj, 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 vad jag ruter? Ja, oh, jäklar du! Du kan sätta in mina verktyg här någonstans. Vart ska fuel vara, tror tro Är det där... Passagerare! det uh... <laughs> Passenger guns! <laughs> oh nice! Vart lägger... Ah, man lägger... Jag tror man lägger in den där stora, eller? Kan jag gå nu, eller? Det är väl en sorts inventory? Wow! Flyger jag? Uh, nej! Var har uh, du Fuel i Inventoriet där uppe eller? Ja, oh, i den där stora rutan. Ja. Uh. Uh, jag vet inte hur jag vänder mig om. Woho! Den var nej. jättesnabb! <laughs> den är liksom... Jag undrar om det finns Mouse Control kanske? Det tror jag att det gör. Ja. Uh. Options Controls eller? Och sen... Ja uh... uh, flans. Flans där ja. Och jäkla vad grejer det var där. Ja, uh, det är jättemycket. Control switch, F6. Nej, ja. det hände ingenting. Nej. Uh, <laughs> åh, herregud. <laughs> Vad stor den var. Right. Oh. Ja. Nu håller jag på att gå ner för kullen. <laughs> <laughs> kan jag ta bort på något sätt? Control switch key. Oh. Trim key, down key, roll. Gear up, det måste ju vara till bilarna. Ja. Som vi inte har. App. Jag tror det är äh. F6 alltså, att det ska vara så, här, så att du kan få mouse control, tror jag. Jag sitter och googlar lite, kan vi pausa eller? Äh, ja, vi kan pausa. <laughs> Bra. Sådär! Ja. Skitgrejer. Vi kan inte röra på oss, vi kan springa så här runt. Och ja! Du, du har inga ben på min skärm till exempel? Nej, då, jag, jag hade sönder min och sen lagade jag den igen Ja Fast inte... NEJ! <laughs> Vad in, Inte tillräckligt, jag har bara 10% på höfterna Ja <clears throat> eh, Jag lyckades styra med musen ett tag Tills den gick sönder, sen när jag lagade den Och skulle få till det igen, då funkar det inte Ehm... <clears throat> <clears throat> man ska trycka på C Nu trycker jag på C Ja, jag är på C också, det går inte det händer ingenting. Det funkade en gång som sagt men sen... Ja. Sen funkar det inte längre. Jag kan gräva i alla fall. Ja det kan du göra. och jäklar vilken stor yta. Kan du dra he helt runt dig? På baksidan med? Nej. Uh, oh. Jo. Jo. Det gick. Göra sådär tills du kommer ner till Bedrock. <laughs> med ett stort hål. Men den var ju, alltså den var ju cool. Den är ju skitfrän. Vi kommer säkert att testa den lilla. Eller åtminstone fråga Jinx om, uh, om måste... den är jättebugge för han har den. Ja. Det ser coolt ut om man sitter i den. Ja det gör det. Ska vi se om jag... Där. Hei hei. Hoppa. Huh. Huh. Ja, hoppa huh. ett helt block upp i alla fall. Huh. Ja visst. För Jinx är är den ungefär som... Ja. Dit någonstans. Sådär. Ungefär så stor. Uh, jag tänkte att den kanske inte är lika buggad för den är inte lika avancerad. Ja kanske. Det rör sig när jag gräver och så här. Ser du? Den snurrar min grävarm. Uh, nej. Nej okej, okay. bara lokalt alltså. Ja. Jäklar långt bort du slog bort den där. Det var... Ser du mig? Nej det gör du inte. Uh, jo då, jag kollar i fem. Ja, här borta slog du sönder någonting. Ja. <laughs> ska se om jag når bort till trädet kanske. Vad va, va fint det vart där du. Ja här är det jättefint. Jag. Ja, det är ganska trasigt. <laughs> ja! Jag ska prova en gång om man inte flyger så. Nu flyger jag inte. Uh, uh. Nej, det var ingen skillnad. Nej. Tyvärr. Jag, jag ska spara den här för säkerhets skull. Ja, jag med. Eh, man slår bara sönder den va? Så. Ja. Klicka på den en gång. Ja, som vaktrobot eller något. Ja, det är coolt. Det kan man ha. Det skulle man faktiskt, ja. Lätt! Läbbt! Läbbt. Eh, ja, som sagt, vi får.. Jag ska höra med Jinx och se hur bugger den andra är. Om den eh, lika bugger den, då tänker jag inte ens försöka. Nej, då kan vi eh, hänga upp på väggen och ställa utanför. Är den inte buggig, då lär jag gör den. Mm, för det är coolt att gräva med och skjuta Ja, med. precis. Jag ville ju jaga honom med den här stora uh. bara för att han hade en liten <laughs> ja, Det hade ju varit jätteroligt Det vore fram. men ni får väl tumma upp den här videon ifall ni gillar ja. och, och! Ni som använder den här modden Använd inte sacred rubber sapling mm, den är farlig Ja, den är farlig Det blir ett trä som är 200 block högt och 530 block i diameter God! Det laggar totalt sönder världen, man ser inte ens till andra sidan till den här kronan Nej, det var helt mörkt när man kollade upp mot himlen. Ja, det är, man behöver en rejält bra dator om inte världen ska krascha direkt. Om man <laughs> kör <laughs> single player, kör du multiplayer då kan du bara glömma det. <laughs> då är det ju ingen idé att bara prova för skojs skull ens. Nej. Det, Så använd inte den. Det var ju någon som hade planterat något sånt här, men det har inte växt upp än. Nej, precis. Det var nog en jäkla tur. Ja, det tror jag också. Uh, sacred oak sapling funkar, men inte rubber. Icke, sa icke Nej. Så tänk på det. Äh, oak blir väl bara... Är det, blir den här jättelånga eller? Nej, den Olav. kanske blir så här hög ifrån backen här. Jaha, okej. Okay. Mm. Det blir som typ ett vanligt såhär stort ekträ, alltså Vanilla-stort. Ja. Fast kanske dubbelt så stort. Ja, ja. Det, så är... det var inte så jätte-extremt. Nej, Extremt stremt Mm extremt äh, Ja, det var mm. det. Det var bara det, kolla in kanalen imorgon, idag är det lördag, shit vad den tidigt och fort Ja, när man har roligt och ja, idag nej. är det midsommardagen! Åh! Oh, är Du gratulerar på midsommardagen! <laughs> Hoppas ja. du hade en riktigt blöt kväll i år. Hopp ja, det regnar varje midsommar Ja, var inte det jag tänkte på Nej, ja du, ja och oh. ha Ha, ha, ha! Oh, oh. mm. Ja, fast det skulle, det skulle regna igår sa de faktiskt på väder i början på veckan Jaha! Så ja, det är inte överallt om vi försäljade. nej Nej, nej, nej mm, mm, mm midsommarväder. Det blir nog bra, jag kommer nog kanske sitta inne och.. Ta du, en liten.. Du, du satt inne. Ja, jag satt i... Ja just det. Jag har, jag har säkert suttit inne. Ja, det, du, var så, du var så blöt så du vet inte vart du var någonstans. Nej, exakt. Ja, <laughs> mitt sinne blev helt korkat. Det var dimmigt. <laughs> precis. Ja, vi hörs imorgon i alla fall. Det kommer massa videos imorgon. Två stycken kommer det. Ja, dubbelt så många som idag. Mm, Buttman och Broken Sword. Ja, precis. Buttman ja. Mm. Det betyder stjärt läste jag i kommentarerna. Det gör det? Ja. Jaha, ja men då, då ska jag sluta säga det? Ja, bara så du vet. Det heter inte Buttman, det heter Batman. Ah, okay. Ja, okej. <laughs> ja. ja. Eh, det var inte så mycket mer att säga. Nej, så då skit. säger vi hejdå. Vi ja, skittitaner. Hej då! Ah, skit, titaner. Hejdå! Hejdå!